Stockholmsbörsen handlas en bit över nollstrecket efter cirka en och en halv timmes handel. Och jag ska vända mig till Viveka Bergman Romander på Nyhetsbyrån direkt. Viveka, vad är det som styr börsen idag? Det har varit ganska slagigt idag. Dollarn har ju stärkts, så då kan man se att en del dollarkänsliga bolag har dragits upp. Men nu har faktiskt dollarn mattats lite grann sen nedgången, så nu har också de aktierna mattats lite grann. Men det är ändå lite på den positiva sidan att dollarn är starkare. Och på nedsidan då, eller vad som tynger i så fall, det är det att USA-marknaderna vände ner igår efter den här kraftiga uppgången tidigare i veckan. Mm. Ingen tydlig riktning än alltså. Ytterligare ett bolag med koppling till den krisdrabbade fordonsindustrin har dragit in nya pengar. Just det, det är Autoliv. Trelleborg kom ju besked om att de behöver dra in pengar häromdagen. Autoliv, de har fått in totalt 364 miljoner dollar. De har inte nyemitterat aktier, utan de har vänt sig till institutioner och sålt egna aktier, stamaktier och så kallade aktieenheter. Aktien den går ner, och när vi pratar med analytiker då ställer de sig lite frågan. De är lite förvånade till att Autoliv behöver göra det. Autoliv säger ju själva att pengarna ska användas till bolagets verksamhet i allmänhet, så det är inte så specificerat. Nej. RMB rapporterar en brakförlust. Vad ligger bakom det här och hur går aktien? Aktien den rasar på börsen. Alltså vad som ligger bakom den stora förlusten under andra kvartalet, det är framförallt att RMB gör en stor nedskrivning av goodwill i JC. Och att de sen kom med rapporten just idag hänger väl samman med att de har sålt sina verksamheter på NK i Stockholm och Göteborg till Åhléns. Mm. Finns det några fler nyheter under morgonen här som du tycker är värd att uppmärksamma? Inditex, som ju bland annat äger Zara, konkurrent till H&M, har kommit med rapport också. Aktien stiger på Madridbörsen. Resultat och försäljningen för Inditex var ungefär som väntat, men de säger att de ska prestera bättre än sektorn i övrigt i år. Och om man tittar på H&M-aktien så är den upp också. H&M, för dem är ju upp till bevis imorgon, torsdag, när de kommer med sin rapport. Just det. Och om vi inte pratar torsdag utan onsdag, vad står på agendan idag? Ja, det är ett par USA-siffror som vi ska hålla ögonen på. Det är dels ytterligare en bostadssiffra, försäljning nya hem, som kommer i eftermiddag. Och sen också en annan siffra som handlar om order, varaktiga varor. För båda de här siffrorna så väntas det nedgångar när de kommer i eftermiddag. Vi håller såklart koll på de siffrorna. Tack Viveka för din medverkan.